Jag hade tänkt att inleda med att prata om Annie Lööf. Men Fateme Kavari stod här tidigare och hånlog åt oss. Fateme Kavari, för er som inte vet, är den en av de afghanledare som har sett till att 9000 asylfuskande, fullvuxna afghanska män som har utgett sig för att vara barn har fått uppehållstillstånd i Sverige. Hon stod här iförd en slöja, vilket är ett hån mot Sverige och svenskarna. För i det här landet är våra kvinnor fria. De så kallade feministerna i det här landet har alltså medvetet importerat en religion som hatar kvinnor. Smaka på det. Och jag lovar er, och jag lovar dig Fateme, var du än står i publiken, att när vi får makten, då är det du som åker ut först. Ja. Du höll ett ganska radikalt tal där du pratade om återvandring och att det är väldigt många som ska hem. Hur många är det egentligen som ska ut i Sverige? Ja, först vill jag säga att jag tycker inte vår politik är särskilt radikal. Jag tycker den är ganska sund. Jag tycker det är ganska det är nödvändigt att skicka hem de här människorna. Därför att om vi inte skickar iväg den här 500 000 tillbaka till sina hemländer, då kommer svenska välfärden att kollapsa. Vi är i inledningsskedet av en systemkollaps som det är nu. Vi har ett rättsväsende som är på gång att kollapsa, som också kommer kollapsa om vi inte skickar de här människorna. Och framförallt så vill vi ju ha ett etniskt och kulturellt homogent Sverige igen, och det innebär att vi kan inte ha så här många med invandrarbakgrund som vi har i Sverige, för då får vi inte en enad och trygg nation, och de människor som har kommit hit från andra länder kommer aldrig att smälta in i det här. Sverigedemokraterna pratar om asylstopp samtidigt som de däremot vill fördubbla kvotinvandringen. En liten liberal karriärstörstande klick tog över rodret när Jimmie Åkesson sjukskrev sig, och de har tyvärr inte släppt det rodret. Dessutom har vi tyvärr fått bevittna igår att Sverigedemokraterna har gått med i ECR. Den parlamentariska grupp i EU som består av andra globalistpartier från andra länder. Detta också för att mjuka upp det svenska etablissemanget, och som är en plan för att få Sverigedemokraterna att bli accepterade av etablissemanget. Det här är fel väg att gå. Ni talade om att SD har bytt partigrupp nu till en mer konservativ, från en mer nationalistisk partigrupp. Har du några åsikter om det? Ja, men det är tydligt att man vill gå det politiskt korrekta etablissemanget till mötes allt mer. Man är beredd att kompromissa bort ytterligare en fråga. Jag varnade tidigt för det här. Redan när Sverigedemokraterna svängde i frågan om vinster i välfärden sa jag att det kommer, NATO kommer bli nästa fråga man svänger i. Sen kommer vi svänga EU-frågan. Sen kommer vi så smått börja svänga invandringsfrågan också. SD har ju då svängt invandringsfrågan, man är för kvotinvandring, man ville fördubbla den efter att Paula Bieler, eller som jag kallar henne, Kvot-Paula, och hennes liberala gäng tog över Sverigedemokraterna, så har man nu, står man för en politik för fördubblad kvotinvandring. Du pratar mycket om globalism, att rensa i globalistträsket. Vad menar du med det? Vissa fastnar, tycker jag, i invandringsfrågan, men vi har alltså invandring och mångkultur för mig, och det är ju ganska uppenbart om man fördjupar sig i frågan, är egentligen bara verktyg för de här globalisterna för att ta den ekonomiska och politiska makten ifrån vanliga människor. EU är det tydligaste exemplet. Här har svenska PK-politiker i lugn och ro flyttat över makten allt mer till EU. Invandringen är det mest akuta problemet, men det är också det lättaste problemet att lösa. För det här är ingen svår sak att genomföra. Att skicka hem 500 000 människor är inget svårt. Och vi kommer ju fortsätta att skicka hem människor även efter det. Mångkultur är fientligt mot det svenska folket. Mångkultur är till för att söndra, vilket är globalisternas agenda. De vill söndra tidigare trygga, homogena nationer och nationalstater för att kunna stjäla makten från tidigare fria folk i Europa. Men globalism är så mycket mer. Det är bankernas välde, där man överbelånar folk för att mer eller mindre göra dem till slavar under deras under lånebördan. Där vi flyttar över makt till utländska intressen i form av EU-byråkrater, multinationella storföretag, supranationella EU-byråkrater som inte har någon lojalitet mot Sverige. Och sen då såklart PK-politiker som får sitta nere i parlamentet i Bryssel, långt från möjligheter till insyn och därmed att kunna ställa sig svars för väljarna. Det finns ju fortfarande goda krafter kvar i Sverigedemokraterna, men så fort någon yppar sig på någonting som kan tolkas som ett nationalistiskt sätt, då blir man ju utesluten. Och det är ju för att den här liberala klicken driver på det här och skrämmer folk till tystnad, eller så blir man utkastad, eller så slutar folk. Men jag tror ju att om Alternativ Sverige kommer in i Sveriges riksdag
om Alternativ Sverige blir tillräckligt stora, då kommer det att bli en blåslampa i Sverigedemokraterna, för Sverigedemokraterna, och det kommer underlätta för de goda krafter som är kvar i Sverigedemokraterna att utmanövrera de här liberalerna. Men nu har ni tagit pulsen lite här. Hur känns det rent spontant? Kommer ni komma in i riksdagen till valet? Jag säger som jag har sagt hela tiden. Jag tror vi har mycket större chanser än Miljöpartiet och KD att komma in i riksdagen. Tack så mycket. Tack.